Du fick en spränga den. Är det så? Ja. Okej, jag har granat nu, men frågan är... Ska jag kasta? Vet du hur man kastar heter? Jag ger den till, om du vet hur man kastar. Jag tror jag vet mer vad du gör. Absolut, jag tror det. Nej, jag tycker att du står här, sikta mot den och bara kasta. Ja, men jag lägger min granat. Nej, du kommer ta bort den nu bara, det är det som är problemet. Du vet inte hur man doppar saker. Jag lägger den i min bag nu. Du vet inte hur man gör det. Jag lägger in en bag. Ja, jävligt tur. Okej, okay, du får se det här, det kan bli jävligt fel nu. Vet du, jag kattar länge vad jag tror, bara sett. Ja, jag vet det, och det kanske studsar åt helvete. Det här är liksom man i medlemmen att det är bra ut. Är du med? Vi skjuter sönder den annars. Nej, jag har fixat. Okej, okay, jag kattar nu. Åh, fy fan! Ge mig den istället.